Ja, jag kan ju absolut inte ha svårt att hitta män som vill ha sex med mig. Jo, faktiskt. Jag tänkte först svara att absolut får jag en massa sådana män som vill att jag ska. När jag kommer hem efter en natt ute, kommer hem och klockan är 4-5 på morgonen, så får jag ett meddelande om att kan jag skicka en taxi så kan du komma över till mig och göra och supa och ta knark liksom. Vi kan ha kul. Sådana meddelanden får jag från främmande män. Eller sådär, hej, jag jobbar nu inne i de värmländska skogarna i det närmsta halvåret. Men kom gärna och träffa mig så kan vi ha det skönt ihop liksom. Från en man som som inte ens har en bild på sin profil liksom. Men ja, absolut. De erbjuder sex, men det är ju helt omöjligt liksom. Det är ju liksom, ska jag nappa på det liksom? I don't know. Och sen har jag ibland där jag är så crazy så att jag faktiskt nappar på sådana förslag liksom. Säger jag, okej, haha, let's do it. Och vad som händer då är för det mesta, no, liksom, de fegar ur. Om man synar, alltså det är väldigt många män som tror att de vill ha sex med mig och de kanske skriver och erbjuder det på alla möjliga kreativa sätt. De kan inte paketera det på ett sätt som att jag skulle vilja nappa. Och om jag synar deras kort ja, då kommer de att backa ur för att antingen så bor de jättelångt borta, de har huset fullt med ungar och en fru, eller så blir de bara skiträdda, liksom. De har ljugit om vem de är, de vill inte avslöja sin identitet och så. Så att nej, nu, liksom. Man skulle kunna tro det, men om jag hade haft tillgång till män som är seriösa i sitt dejtande så hade jag dejtat. Så är det inte. Varför? I don't know.